Välkommen till Apex Tandvård. Vår kunniga och erfarna personal tar emot dig i fräscha och trevliga lokaler som även är handikappanpassade. Vi utför kosmetisk tandvård, implantatbehandling, digital röntgen och digital ortopantomografi. Räkna med att bli väl omhändertagen. Våra kunder är mellan 15 och 75 år och vi är måna om att ge den bästa möjliga behandling. Öppettiderna är tisdag, onsdag och fredag mellan 7 och 13 samt måndag och torsdag mellan 12 och 19. Välkommen att boka tid hos oss på Apex Tandvård.